Vet ni vad vi ska göra idag? Jo, vi ska göra någonting som ni har frågat efter i, ja, jag ska kunna säga det här. I så många år. Vi ska göra perfekta pommes frites! <laughs> den här videon den är i samarbete med Johnnys nya majos. Och de här, alltså, de här kommer att användas så mycket i sommar så det liknar ingenting. Ni har ju sett de här i lite tidigare videos som jag har gjort. Och alltså, jag vet att de här förpackningarna skulle ha varit oöppnade när jag filmade det här, men jag har typ ätit upp hälften redan. Shame on me. Först gör är det en amerikansk vanlig majonnäs. Det är ju en amerikansk majo, så skillnaden mellan en svensk och en amerikansk är att den amerikanska har liksom lite rundare och så har den lite sälta. Och den är ju grym att ha som dipp eller på en burgare eller åh, till någonting som är grillat. Bara för att, åh, vad är majo inte gott till liksom? Och så är det en hickory-majo. Så nu snackar vi lite sting, men inte för mycket. Den här går hem hos familjens alla medlemmar, vilket är väldigt trevligt. Okej, okay, den börjar bli mer och mer chili-vana, men den har liksom en nice bite, så, men den, det tar inte över. Och så är den lite rökig. Supergod! Och sen slutligen. Ni vet ju vilken sucker jag är för svartvitlök. alltså black garlic. Alltså jag tjatar ju sönder mig om svartvitlök därför att jag tycker att det är så himla gott. Och jag ska göra egen svartvitlök Och jag har gjort egen svartvitlöksmajonnäs. Det är lite pyssligt, så här. det är inte superlätt att få tag i svartvitlök. Den här är jättegod. Den har tydlig vitlökssmak, eller inte vitlökssmak men den här svartvitlökssmaken som är typ balsamvinäger, soja. Den är liksom... Någon matskribent som är smart än jag skulle säkert skriva den är så här umami-packad. Och är det någonting den passar så bra till så är det liksom i en burgare. Ah, jag älskar det. Det var min första foodtruck-upplevelse. Det var en burgare med svart Jag var helt såld. Så De här ska vi ha som dipsåser idag. För nu, nu ska vi göra pommes frites. Låt oss nu ta det här från början. Det finns pommes frites och pommes Och någon kommer att säga att de här kanske är lite för tunna för att heta pommes frites. Ah, du, du vet här, belgiska pommes frites. Skippa allt det där. Bara. Låt mig få göra det här utan att vi hakar upp på små, små detaljer. Det här är ju från början Heston Blumenthals skapelse. Han är ju geniet som ligger bakom bland annat Fat Duck, en av världens absolut bästa restauranger. Och en hel del andra grejer också. Kolla upp honom på Youtube, där finns det jättemycket videos med honom. Han är otroligt underhållande att kolla på. Han upplevs väldigt sympatisk. Alltså han har ju gjort liksom serier där han försöker verkligen hitta det absolut bästa av olika saker. Och det här var hans sätt att göra de absolut bästa pommes fritesen. Och gissningsvis så kommer någon i kommentarerna att skriva så här Men herregud vad du krånglar till det! Och då vill jag bara påpeka att det är inte jag som krånglar till det, det är hästen som krånglar till det. Och det finns ett skäl till att man gör det. Därför att de här blir något så helt vansinnigt bra. Och vad är det då som gör att de här blir så himla bra? Jo, det är att man tillagar dem i tre steg. För det första måste jag ha potatis. Det finns tonvis med böcker som har skrivits om vilken som är den perfekta potatisen till pommes frites. Det finns inte ett bestämt svar i den frågan. Och grejen är också den att de flesta sorter som folk kommer fram till brukar ha sånt som är ganska svårt att få tag i. Jag vill att man ska kunna göra det här hemma. Och där får vi liksom helt enkelt bara enas om att man får gå en gyllene medelväg. Potatis är viktig, jag, men det är liksom hur man hanterar den sen som... Ja, jag vet inte. Jag har köpt en vanlig påse. Men det här är en upplönst potatis från liksom Ica. Den är fast, kok och stek. Sorten är tatsaya. Fast Tadzaja. Och sen obviously så skalar man ju den här. Vad vi vill försöka skapa här nu, det är en frasig pommes frites va? med ett ordentligt krisp på ytan och så mjuk inuti. Och för att klara det så måste vi bli av med så mycket fukt som möjligt. Det är därför det här behöver göras i ett antal olika steg. Vilket är väldigt roligt om jag ska vara helt ärlig. Så när potatisen är skalad, vad gör man då? Jo, då skär man upp den. Och här får man ju avgöra hur mycket man vill svinna så att säga. Men här är en normal stor potatis. Då brukar jag då ställa den så här på kanten och så skär jag en gång här och en gång till. Och Då får jag ungefär 5 millimeter tjocka skivor. Så här, va? Och nu, man kan ju antingen liksom välja att skära bort de här yttersta kanterna och så. Va? Men jag tycker att det är trevligt att de får lite olika form. Och Då blir den här kantbiten den kommer bli superfrasig här ute medan den här blir liksom inte fullt så hård. Och, ja, det blir liksom olika karaktär på dem. Så en sån här normalstor potatis, den blir ju nio pommes frites. Men herregud, vad är en normal stor potatis för övrigt? Sen, här har jag en bunke med ljummet, kallt vatten. Lägg jag i de här här i. Heston skulle ha sagt lägg de här under rinnande vatten i typ 10 minuter. Jag säger lägg dem i kallt vatten i en halvtimme. Nu har jag ju förberett det här lite, så de här har ju legat här en halvtimme. Kolla ska ni se på det här vattnet nu när jag häller av. Ser ni hur grumligt det är? Det här är stärkelsen ifrån potatisen som har kommit ut i vattnet. Och i och med att vi får bort den här, då kommer de att bli mycket frasigare. Det är fantastiskt! Sen tar man en kastrull med vatten. Och sen har man i salt, så att det blir lite ja, bra smak på det helt enkelt. Och sen tar man de här bitarna, av potatis som har legat här i 30 minuter. Så lägger vi dem här i. Och sen ställer jag på plattan. och Nu ska vi koka upp det här, men inte på maxtemperatur. Utan på liksom, så att det börjar koka upp, men det får absolut inte stormkoka. Så ska det puttra. Och efter ganska exakt 20 minuter då kan man ta upp en bit potatis och kontrollera. Och då är den liksom mjuk. Då är den... ja. Mjuk. Genomkokad. Och då... Mm. Det var en väldigt god potatissort. Mm. Då häller jag försiktigt av vattnet. Det enklaste sättet är att man tar ett lock, lägger det i, liksom på kastrullen och så häller man av vattnet. Är man lite modig då häller man det i ett durkslag. Så då kan man rugga ytan lite. Därför att vi vill få en lite ruggad yta allra helst. Därför att den där ruggade ytan gör att den blir ännu krispigare när man friterar det sen. Men kolla, sen lägger jag alltihopa på ett galler så här. Här har jag hällt upp det och så fått svalna lite. Sen sprider jag ut dem så här. Och allt det här går att förbereda i väldigt god tid. Vi skulle ha haft ett lite större galler förstås, men jag tyckte att det här var lite snyggt också för att kunna visa upp. Men nu, nu måste de få ånga av sig, det är det viktiga. Och det gör de ju liksom när de kommer ner i temperatur. Man kan ställa in dem i kylen om man vill det, men annars låt dem stå fram i rumstemperatur typ en timme. Så att när ångan försvinner, då försvinner ju mer fukt och då kommer de bli ännu frasigare. Så att nu får de stå tills de blir helt svala, så återkommer vi då. Då är det dags att snacka om friteringens ädla konst. En viktig grej. När du friterar, ha alltid lock i närheten. Det är så superenkel försäkring. Och jag menar, skulle det hända någonting. Det är svårt att få olja att börja brinna. Men på ponera att du har den på hög värme och så ringer det eller man blir distraherad av Man går iväg och så kommer man tillbaka och så ryker det utan bara helskotta. Man vet att i vilken sekund som helst så kan det där. ta eld. Då har du locket nära och så bara lägger du på det och så drar du av plattan. Klart och betalt. Släck aldrig brinnande olja med vatten eller någon vätska. Lägg på ett lock så är det där löst. Då. Och Nu, nu ska vi värma upp oljan till 130 grader. och Jag använder en frityrolja. Jag tycker att det är kalasbra. Jag tror att det är solrosolja. Då. Men en olja som inte smakar så mycket. Man ska aldrig fritera i olivolja till exempel. Och Poängen nu när vi ska fritera i 130 grader det är att vi ska liksom tillaga potatisen. Vi ska skapa en början till en frashet på ytan. Men vi ska inte låta den få så mycket färg. Den ska precis börja få färg. Då tar man upp dem. Nu är jag förberett igen då. Galler som man kan lägga det på. Det går ju att ta ett vanligt ungsgaller. Och har man inte något galler då tar man bara ett bra hushållspapper som är stabilt. Och så, så lägger man upp eh, pommes fritten på det. Därför att det suger upp oljan. Och vi vill ju inte att det ska liksom bli massa olja kvar på pommes fritten som sugs in i. Jag vet det är jättemycket snack den här gången. Men det här är viktiga grejer. Vi pratar bra pommes fritt, okej? Okay? men Så här är jag förberett. Jag tycker det här är supersmidigt. Och här har jag då en termometer. Det finns ju mängder med olika. Det här är en så kallad sockertermometer eller karamelltermometer. Ja, den här använder jag till det Jag tycker den är superbra just för att den klarar höga temperaturer. Så stoppar vi i den. Ska vi hålla koll på den här. Sådär, nu är den 130 grader. Lyfter jag ur den här. Nu är det kanonbra med en liten hålslev som man bara kan... Och så inte allt på en gång nu för då kyler vi ner oljan så mycket så den tappar effekt. Nu gör vi det här i omgångar. Vi har gott om tid på oss. Ska jag bara säkerställa att de inte klumpar ihop sig. 130. Tackar. Det här tar ju några minuter. Nu ser jag hur de börjar få färg på kanterna. Jag börjar se vissa skiftningar här på dem. Och Då tar vi upp dem, låter oljan rinna av, lägger dem på gallret. Sen upprepar jag förstås proceduren med resten. Men om man tittar på dem kan man se liksom att de börjar precis få liksom en, en yta. Det här är perfekt. Och den här den kan man nu ställa in... Alltså hästarna hade ställt den här i frysen en timme för att verkligen liksom dra ur fukten ur dem. Jag tycker att det funkar jättebra att bara ställa in dem i kylen eller ställa dem åt sidan och låta dem svalna. Och allt det här det kan man göra dagen innan de ska serveras. Så bara förvarar man dem i kylen. Men nu friterar jag resten utav potatisen och så återkommer jag så ska vi göra en slutfritering på den också. Kolla! Här är de i all sin prakt svala. Otroligt tråkiga, men ska vara helt ärlig. Vad hände förut med min röst där? Men... Det här är liksom precis innan de nu ska fulländas. Om man tittar noga på så ser man att det finns liksom bubblor under ytan. Och man ser att det finns liksom som påbörjan liksom till en torr yta. Vi har tagit dem här helt rätt tid, men som sagt, nu ser de ju svintråkiga ut. Nu har jag fått upp oljan till 180 grader. Nu måste ni vara försiktiga så att det inte stänker på er, så att ni inte har barn i närheten. Tänk på att ha locket intill i att och nu ska vi ha i dem här och så ska de få sin sista fritering. Och när vi sen plockar upp dem lägger vi tillbaka dem på gallret igen. Och så får de droppa av och torka upp det sista. Har ni inget galler, lägg dem på papper. Ja, ni vet. här. Mycket snack, men det är viktiga grejer. Inte släppa i pommes fritten här i nu, va. Nu ska ni se att det kommer att hända grejer. Kvickt som bara den. Titta här nu. Här ska de få ordentligt myta. Och hur mörka man nu vill ha sina pommes, ja det är upp till var och en. Men jag tycker att de ska få lite mer färg än så här allt. Kolla! Gyllene! Det är så jag vill ha dem. Lite till. Det här är alltid så svårt, man vill inte ta dem för tidigt heller. Nu ser man att det börjar hända grejer. Nu börjar färgen på vissa liksom förändras och går mer åt det brunaktiga hållet. Tar vi upp dem. Sprider vi ut dem så här. Nu kör jag med galler först. För att låta dem droppa av lite, det värsta. Och sen langar jag på dem på en bit hushållspapper. Det är för att vad som händer då det är att hushållspapperet aktivt suger åt sig av oljan. Så gör vi så här. Under tiden nu så har vi den här potatisen. Sista. Kan vi salta den här lite. Okej, jag måste smaka av den nu direkt. Kan liksom inte. Mm, mm, mm. satfläsk vad gott. Då har vi en liten bricka så här. Häller vi upp pommesen. Och så spritsar vi upp mayo. Kolla, nu är andra batchen klar. Perfekt. Lägger vi upp den på gallret. Och sen stänger vi av spisen, lägger på ett lock. Terrylogisk pommes frites. varmt. Så tar jag den här och ställer den här borta. All right, nu måste vi prova de här. Kökig. Mm, crispy. Okej, okay, jag kommer att äta upp de här nu. Jag måste redigera den här videon nu direkt efter det här. Då har jag en känsla att jag kommer att äta upp de här. så vad goda de blev. Mm. Gå och köp de här och testa. Ni kommer inte att ångra er. Och testa att göra de här pommes fritten, De är ju helt fantastiska. Gud, jag är superlycklig. Alltså just för att jag får äta de här och det är ingen annan som kommer sno dem utav mig. Vilket är fantastiskt. Vill du veta mer om Jonnys majos och få lite mer inspiration finns det förstås en bra länk i beskrivningen här inunder. Tycker jag det var kul, vill se mer. Pommes Mer friterat, tryck gärna på like. Har du några tips på hur man kan toppa de här ännu mera? Typ, det vore gott att kanske ha på lite, lite torkad till. Mm, det är inte så dumt. Skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det. För jag är snart tillbaka med en ny video. Ha det gott!